Har du undrat vad det ska bli av boxen på Täby torg? Erik Andersson och Stina Wallster berättar mer. Nu står vi här på Täby torg och i kommunen så har vi kämpat länge för att göra torget mer levande. Och därför är vi väldigt, väldigt glada nu att vi kommer starta upp ett nytt café här på torget. Här precis där vi står nu kommer vara en stor härlig uteservering. Sköna parasoller som skuggar mot sol och skyddar mot regn. Caféet kommer att stå klart så snart som möjligt och redan till sommaren. Men jag hoppas ju naturligtvis på en solig och varm sommar och att man ska stanna här och att det här ska bli ett hjärta av Täby kommun där man faktiskt träffas och umgås till större del än vad man gjort tidigare.